Vi är många som är nervösa och lite rädda inför att besöka en barnmorska. Det kan kännas obehagligt att inte veta vad som ska hända i undersökningsrummet. Vad använder de för redskap? Gör det ont? Och vad är ett cellprov? Men alla kvinnor måste ju några gånger under livet besöka en barnmorska. Så finns det egentligen något att vara rädd för? Det ska jag ta reda på. Jourdoft? Ja, det är jag. Hej! Molly, barnmorska, välkommen. Tips inför ditt besök hos barnmorskan. Kom i tid och ta med dig ditt ID-kort. Jag har fått en kallelse för cellprov. Ja. Vad är det egentligen? Jag mår ju bra. Nej, men det här kallelsen kommer automatiskt till alla kvinnor efter 23 års ålder, och så då kommer du bli kallad var tredje år tills du är 50. Så efter 50 års ålder kommer du bli kallad var 50 år. Och det är bara för att upptäcka om du har någon cellförändring eller inte. För att om det är cellförändring, det är inte farligt, det är jättelätt att hantera. Om man har cellförändring, det tar jättelång tid och celler ändrar från cellförändring till cancer. Därför man tar den där cellprovet. Ja, men vad är det för, hur ska du undersöka mig? Vad är det för saker? Jag tycker det är så läskigt med de där grejerna. Ja, har du gjort någon genundersökning förut? Ja. Så du vet hur det går till. Jag ska visa dig. Du ligger ju så i genläge, lägger du ner med benet upp, så jag stoppar den där i slidan, längst in och så trycker du den där spirator och så öppnar lite så jag kan se livmoderhalsen. 2 grejer som jag använder för cellprov. En liten plastpinne som jag tar prov lite från bakre livmoderhalsen. Och sen så tar den där från framre livmoderhalsen. Och sen en liten borste så man kan i livmoderhalsen och så snurra runt lite. Men är det här någonting ovanligt för här i Sverige? Eller liksom, är det så här standard över hela världen att man gör de här cellproverna för alla kvinnor? Nej, det är inte hela världen, men det här är Sverige som man blir kallad. En del länder kanske man blir kallad varannat år, en del varje år. Men Sverige det är var tredje år och det är inte rutin till alla länder. Och en del av oss är inte ens vana att bli kallad. Så då ska man verkligen gå på det här. Det är viktigt. Jätteviktigt att gå var tredje år som sagt. Okej. Okej, men hur ska jag ligga eller sitta i den här stolen nu då? Du ska ligga. Då ligger du ner. Och så sätter du upp benet. Okej. Och så går så långt ner som det går. Aha, okej. Och så försöker lägga dig bekväm och så slappna av och andas. Ja. Så. Det går inte så jättesnabbt. lätt. Nej, det är inte lätt, men det går fort och det gör inte ont. Visste du att cellförändringar varken syns eller känns och att det enda sättet att upptäcka dem är att lämna ett cellprov? Men hur ska jag göra det när jag blir gravid? Vad ska jag tänka på? Om du misstänker att du är gravid, du kan lämna en graviditetstest kostnadsfri hos oss. Så vi bokar en tid för hälsosamtal och så inskrivning hos en barnmorska. Varför går man så många gånger hos barnmorskan egentligen? Att gå till barnmorska under graviditet det är frivilligt, det är inte måste. Alla kontroller är frivilligt, det är du som bestämmer. Men vi har ett basprogram, en rutin som man kommer till sin barnmorska med de där bestämda tider som man har planerat. Och det är jättenyttigt att gå till sina graviditetskontroll för att man upptäcker om man har högsocker, man har högt blodtryck, man har dålig blodvärde. Hur ska jag göra om jag är gravid och inte vill fortsätta med min graviditet då? Om du vill inte fortsätta din graviditet, du kan söka till någon barnmorskemottagning, kommer till oss, få information om abort. Det är du som bestämmer om du vill fortsätta din graviditet eller vill göra abort. Då du kommer till barnmorska så får information hur det går till. Före veckan 10-11 du kan få medicinsk abort. Och då man kontaktar en abortmottagning på sjukhuset. Så det spelar ingen roll vad andra tycker, för det är min kropp? Det är din kropp, det är du som bestämmer, ingen annan. Och du vet att vi har ju tystnadsplikt. Allt som händer här eller du berättar till oss, stanna här så det går inte ut och ingen får veta. Kom ihåg att det är ditt val om du vill fortsätta vara gravid eller inte.
Vad är det här för grejer du har på bordet? Ja, de där är preventivmedel om du vill inte bli gravid eller planerar inte bli gravid just nu. Det finns olika preventivmedel. Vad är det här för någonting? Det här är en spiral. Egentligen det finns 2 olika spiraler. En kopparspiral och det finns en hormonspiral. 2 olika. Och så skillnaden är med den här, du får din mens. Som vanligt med den här, du får inte mens. Vad har du med för saker där då? Sen det finns kondomer. Det här är en preventivmedel som skyddar dig båda mot graviditet och könssjukdomar. Så här ser en kondom ut. Oj, vilken lustig färg. Ja, och sen så det är viktigt att man har kondomer från början till slut. Får känna på den? Du kan känna på den. Är det här glidet för att det ska vara bra för kvinnan? Eller? Precis. Ja. Då trär man den här på mannens penis. Just det. Och då rullar man ner så här. Precis. På... Ja, och det ska som sagt vara från början till slut. Fördelen som sagt med det här, både skyddar det mot graviditet och könssjukdomar. Det är jättebra. Vad är det där för ring? Det här är en ring som är precis som p-piller, men det är mycket mindre hormoner. Varför det är mindre hormoner? För att den tas upp genom slemhinnan i slidan. P-piller passerar alla dina organ, men inte den. Då sätter du själv in i slidan. Första mensdagen, du har 3 veckor ring, 1 vecka utan ring så kommer mensen. Sen det finns olika sorter p-piller. En del kan inte äta p-piller om de har ärftlighet med blodpropp och högt blodtryck och rökare. Då är det minipiller som det gäller. Så man frågar dina tidigare sjukdomar, man tar blodtrycket, man kollar din BMI om du är jättestor och tjock och sådär. Så du kan inte äta sådana vanliga p-piller och så. Vem är det som bestämmer egentligen om jag ska få ta p-piller eller ringar och allt det här? Det är du själv som bestämmer. Det är kvinnan själv som bestämmer hur länge du vill använda preventivmedel och när du vill bli gravid och hur många barn. Det är du själv som bestämmer. Här kan du testa dig för könssjukdomar. Ungdomsmottagningen, en gynekologisk mottagning, mödravårdsmottagningen eller på vårdcentralen.